De senaste månaderna var tuffa och mina jobbtimmar blev bara färre. Plötsligt hade jag väldigt lite pengar att röra mig med. Då var det jätteskönt att jag kunde betala mindre på mitt studielån under den här tiden. Livet är spännande, men också oväntat, svängande och ibland lite trassligt. Så om din ekonomi försämras, hör av dig till oss så ska vi försöka hjälpa dig.